Matchen presenteras av Handboll i Skåne TV i samarbete med Z23 Handball Camp. Matchens första mål i deras övervinning är Stora. Målet nummer 5, Anna Ekström. Thank you.
och med nummer 4, Maria Rademacher. Som kommer att motta pris ifrån Atelier Lyktar i Kristianstad handbolls färger. Mörk och orange specialdesignat. Och så tar vi fram nummer 8, Therese Walter. Som kommer att få lite fina priser ifrån Helgeåfestivalen. Då har vi festivalspelaren, börjar vi med, matchens ledare. Woman of the match. Nummer 1, Ida Nilsson! Och nästa pris, hon stod för flera avgörande slitningar inne på mitt sexan. Hon är en liten majsboll, hon är stark som en björn. Nummer 10, Maja Hansson! Det var allt för oss. Vi tackar för visat intresse. Det här är någonting häftigt på gång. Hjärtligt välkomna tillbaka igen till nästa match. Lite all information på kristianstadhandboll.se. Jag är Dick, Hans Barke från Sveriges Radio som har sänt live. Tackar Bocka och Viga för sig. Så släpper vi lite innebara killar. Men lite mindre bara att förklara.